Nästa, vi har A där. Här är 4. Faktorer på den är 2 och 2. 2 multiplicerar med 2. B, här är 35. Faktorer på den är 7 multiplicerar med 5. Eller 5 multiplicerar med 7. C, 18. Det finns 2 sätt. Vi har ju 9 och 2. Eller vi har ju 6 och 3. Här 3 till och med. Vi har också 3 multiplicerat med 3. Multiplicerat med 2. Okej? De 3 är faktorer. 3 sätt att faktorisera 18 då.